Du filmar det. Va? Ja, men... Jag skulle ju... Hallå? Elin? Oj, där kommer jag och peta redan på. Elin? Vad äcklig du är! Jag tycker om den där. Ja, tycker jag. Elin, åh! Sluta! Kolla här. Som post du gjorde! Vad gör jag nu då? Jag gick fram med Gandalf! Ofta. Du bara... Du bara... Du kan verkligen roa dig själv, Becka. Jag petar dig i ögat. Oj, där kom katta under. Ja. Oj, jag är kort steg. Det kliar gott på kinden. Gud! Jag stängde av din kamera. Jag petar väck smutset på din tand. På min tand? Öppna munnen och det är så jättestort att visa tänderna. Mot mig, ditt nöt. Jag bossar dem nu. Mö på dig själv. Jag stänger av nu. Jag bara ska. Nu.